Yeah, I bet it's Kel, I don't have to do his. Fuck you! Informationsgrejen. Du vet jag att jag inte kan swisha. Varför ställer du det med mig? Ja, men du kan ge mig kontanter. Vadå informationsgrejen? Det finns informationsgrejen. Du kunde mitt namn. När ska jag göra Tom Fredriksson. Fan kan du det? Inte första gången jag ser dig. Det är det ju, det är tredje gången. Ja, min tvilling. Ja, jag såg det. Nej, men det finns på multi. Det är samma. Kriminella avskum. Jag är för fan laglig. Jävla kriminella idiot. Ja, och du luktar fitta för att du slickade igår. Hela du luktar fitta, ditt äckliga svin. Du röker. AJ! Var det din unge som heter Liam? Nej. Ja, jag lever nästan 3 veckor nu. Har du lite tankar? Han var trevlig där. Gömde i boxen, vänta, gömde i boxen. Nej, då! Vad är det för kastdator du har? Det var så rätt! Vänta, jag ska ringa till Ken som står där. Han står där inne. Där är en polis. Lejonfot, killen som står där inne slår nyss ner min kompis. Så var det en polis där inne? Lyssna, när han går ut så låter han gå ut. Jag kommer ta honom. Han kommer få ett baseballträ rakt i huvudet, men det är lugnt. Okej, men han sa att jag ska hjälpa. Säg att du inte har sett någonting. Det är inte korrupt om det är rätt. Ha det gott. Hallå, det var jag snackade med polisen, han ska låta det hända. Vad skulle han? Han kommer låta det ske. Snyggt. Han som ligger bakom bilen. Nej, inte bakom den bilen, där borta bakom den bilen. Hallå, är det du som har slagit ner den? Jag bryr mig inte, jag tänker att göra någonting. Är det du som har slagit ner den? Nej, jag har inte slagit ner den. Varför inte? Ej, oj! Det är mammas fitta, va? Stå och prata, va? Vad är det just igen? Han slår ner mig! Ja, det är precis som att han har någonting. Damage multiply eller någonting. Han slog mig först! Men det är alltså liggen i uppmätten. Jag tar ner dig, nej! Det är bra. Och sen jag sa... Jag sa gilla killar. Du är speciell. Aha. Då? Inget, det var inget. Kolla bak, kolla fram din mora. Va? Kolla igenom ögonen. Vad sa du? Gillar du killar? Gillar du killar, Abbe? Gillar du killar, Abbe? Du vet väl själv vad jag gillar. Sebbe, kolla i ögonen. Gillar du killar, eller? Du gillar tjejer i badkaret med fucking... Amadol i blodet. Gillar du killar eller? Jag vill skicka alla bilder på min tjej eller? Skicka bilder på tjejen, du är hon på Instagram. Skicka bilder på hon tjejen i Instagram. Nej. Ja, men du vill ju ha killar nyss. Man vill stå bland containerna för skulle någon ha spawn på oss. Men din jävla horunge! Fan döda dig helt ärligt. Kom hit nu! Nu kommer du hit! Hallå, ketchup! Var det bra för det? Loj, kommer du inte ihåg när det hände en olycka? Men fan är det om bilfirma? Nej. Ta av dig masken. Ja, man. Nej, men du vet, vad heter det? Jag trodde du hette Oliver. Ta av dig masken. Jag sa, är det du som är Oliver? Men då trodde du att jag sa ditt namn. Nej, men det var inte. Nej, duktig hund. Vem fan är det du, här? Du hundman. Du är hundmannen. Det är, kolla. Vet du, om du tänker så här, vet albino som, om man ska tänka om man är rasfientlig, då tänker man att albino. Nej, men lyssna, om man tänker att man skulle vara rasfientlig i ett sånt här land, då skulle albino som mest makt. Och varför är det så? Det är helt jävla efterblivet. De ser ut som pungrottor hela högen. Jävla rasist. Det är inte rasist, så om det skulle vara ett rasfientligt samhälle. Jävla rasist. Det är inte det. Bara för att man är vit, jag var inte rasist, svartig. Det där är fuck. Det där är metagaming! Du styr med ryggen till, du kan omöjligt sätta, du dödar mig nu. Du vet att jag är exakt ett HP.
Nu dog jag. Snuten. Upp med händerna! Upp med händerna! Rör dig inte! Stå stilla! Stå stilla! Vad heter du? Akta, avlägsna dig! Vad heter du? Men varför slår du ner han för? Håll käften. Varför ljuger du för dem? Eller någonting, någon stannade dig. Det är en sak som sker, det är sånt som händer. Det har aldrig hänt mig. Nej, men det kan hända, det kan hända. Nej, det har aldrig hänt mig. Nej, okej, det har aldrig hänt dig. Du är en jävla perfekt jävel. Hela tiden perfekt. Håret är också perfekt. Radio repeterar, jag vill ha en komradio, Emil. Kommer ni min närmare, kommer vi att... Hej. Hallå. Jag vill bara säga en sak. Om jag dör nu, jag har de tror att jag har bombväst på mig. Jag tror Emil kommer skjuta mig. Han siktar på mig. Han skjuter flera skott mot mig. Vart fan är du någonstans? I någon jävla damm, just nu, ja. Men vi ska inte träffas här. Vi ska träffas på ett annat ställe sen. Men de här, jag kan säga så här att du bråkar med de här. Och du blir köst i röven med en fucking automatkarbin. Kolla, där tog de en kille. Jag vill köpa ställe. Och ni såg väldigt kriminella ut. Du vill köpa ställe? Ja, men inte nu när ni har mordhotat mig. Nej, jag vill inte heller så att du ska köpa ställe. Nej, det är lugnt. Ja, vänta, jag känner igen han. Varför känner jag igen honom? Dra av masken. Är det Tom? Hur fan vet du vad jag heter? Det var inget. Fan, vet du vad jag heter? Du ska också ha till lite pengar. Jag har inte plats med allting. Yes, jag öppnar min väska. Yes. Tackar. Akta, ni andra kan akta. Så där, nu borde du fått. Ahmed, kolla där. 180. Eller 1,8 menar jag. Yes, yes. Perfekt. Du, jag tänker så här. Vi åker, fixar tabbarna. Så vänta, jag ringer. Mötesplats. Yes, men gör så här att ring mig när ni har fixat tabbarna så rullar vi. Vi rullar dit bort direkt och håller koll där bort i området. Yes, jag kommer snart med några mer av mina grabbar. Ja, hoppa in i bilen. Jag tänker hoppa in i bilen. Jag tyckte det lät som en bil. Vi drar. Yes. Så nu rullar vi. Åk till stället. Skottsäker P1. Ska vi göra det verkligen? Ja. Men då prejar vi ju dem så att de måste gå ut. Ni vet inte vilka det är. Ja, men nej, men jag skiljer. Ja, men om du ska åka runt och skotta, då kan du åka till Tim och skotta. Till Tim? Ja, men vafan, jag orkar inte åka och skotta dem på stan för vad de vill. Ja, vi har inte tagit ut den, den var inte ute innan. Det är någon annan. Det är någon anledning att den där ute. Jag vet inte, jag har inte ens tagit ut en P1 eller. Har någon blivit av med en P1? Nej, men jag kommer ihåg att när jag var med i Doseta så hade ju de samma regnbåt. Antingen Angels eller... Setas hade samma. Ja, och då kan det vara något. Filip fick damm. Han fick damm. Åh, då kommer vi liksom börja snacka med han, försöka snacka vett igen. Gör han ingenting, då säger jag det. Vi är kvitt nu. Los Setas gör inte ett jävla skit till mot oss. Du står i skuld. Du var efterlyst för grovt vapenbrott. Då kommer han aldrig... Vad ska han göra då? Ska han börja komma på oss en gång till, eller? Ska han börja hålla på direkt efter det, då är han ju riktigt fitta. Då jävlar ska han dö, då ska han dö med mycket. Ska jag få... Vad fan händer det? Nej, det då ska jag säga det så här, då ska hela hans jävla gäng dö ut och ska de ligga och kissa allihopa på havets botten. Vilka fan är Los Setas? Det är en jävla italiensk maffia, men vad fan, om det är inte italiener, de är fan hobbyblattar hela högen. Men för helvete, jävla sjuk. Man tror att det är polisen. Då kan vi lösa mycket saker tillsammans, och jag hjälper dig med saker. Jag ska försöka smuka. Och samma om det är någon som gör något mot dig i tjänst så kan vi lösa det på andra fronten. Jag ska göra allt bäst. Gör så. Vet du vad vi gör? Och när du har tagit han, om du tar han, så säger ni att ni ska åka en omväg där för att säga att det är kaosvis. Så att ni åker över till industriområdet där borta. Okay. Om jag säger så här, industriområdet försöker vi hålla till oss i och göra våra grejer i så vi inte stör någon annans område. För vi har kontakt till hela industrierna så att...
Vi löser det. Då är det ingen som ser det heller. Okej. Men vi gör så, jag drar igen min baklucka här så vi inte behöver känna oss som att jag ska kasta ner i den. Så ska jag dra på mig väst och allt. Samma, ta hand om dig. Samma. Han polisen kunde göra så mycket. Vi går ut, sikta vapen. Det här är det, han kommer vittna att han inte har sett några ansikten. Han kommer hoppa ut, ge upp, han kommer inte försöka skjuta oss med någonting. Ge upp. Räck upp händerna, jag sätter att vi drar buntband på honom. Efter det så kommer vi ta Viktor. Viktor åker med oss, vi har Viktor nu. Vi ska förhandla med Viktor. Och vi ska förklara för Viktor att vi skiter i det. Vi hjälpte han att hjälpa han från polisen. Jag tänkte först, ska vi smattra Viktor? Ska vi skjuta Viktor? Ta honom, skicka ner i backen och dra ett skott i huvudet på den där lilla horungen. Eller horunken som min kompis säger. Bråka. Och då bråkar han inte bara med oss. Och då kan jag säga att när vi vågar gå fram och råna poliser mitt på ljusa dagen, då vågar vi för fan döda dig mitt i natten när som helst, när du är själv eller när du är med din familj. Jag tycker att den jävla Viktor, han ska få betala. Men Viktor behöver inte betala på det sättet. Vi gör det fair even. Han har rånat dig en gång någon annanstans än vårt ställe. Vi tar tillbaka vår respekt genom det här. Jag tycker väl mer att om vi får dems respekt så kommer de ju respektera oss och då kan de hålla oss. Precis. Vi ska inte ha någon bråk med dem, vi behöver inte vara bästa vänner. De ska bara hålla sig jävligt långt borta. Inte komma in på vårt område, vi kommer inte in på deras jävla område, vart det är nu fan är. Jag vet exakt. Och centrum det är, ja, och precis där. Vi åker dit, tar lite bilder, skickar lite hotbrev. Kom igen nu boys, rulla med. Okej. Okay. 072 460 7136 och Tom Fredriksson. Skulle inte du stå där borta? Ja, men jag kallar hit dem. Perfekt. Ja, då rullar vi in i bilen så ni får ta hand om er. Hoppa in. Nej, jag hade tagit Östergöta Roadway. Okay, kom, boys, kom och hämta mig från vart är du? 10 spelare inne. Är den bil kommer stå kvar här, ni kommer få kussen tillbaka hit. Vart är du? Är det inte bättre att du säger vart du är dum? Ja. Vilka har vi i baksätet? Viktor Sundberg och... Jag har en epatraktor i den här karaktären. Men jag vill inte ha en William Karlsson. Alltså du, jag har så många bilar och jag är fan miljonär på min fransk karaktär. Just det, är jag. William. Kör nu. William. Han har hört det. Rulla. Men du... jag är vid torget spawn. Du skulle inte kunna swisha över lite slant för jag har inga pengar kvar på den karaktär. Och jag måste ha på Greta. Jag måste ha på Greta karaktär. Jag tvivlar på att jag faktiskt kan det. Är det någon polis online i min fråga? Hejsan. Tom Fredriksson har blivit skjuten. Tom Fredriksson har blivit knivhuggen. Han ligger på sjukhuset just nu. Eller nej, vänta. Jag blir taget till ett privat sjukhus. Upplappad. Klart att köra igen. Klart att gå ut. Sånt tycker inte jag är kul. Jag vill inte ligga på det jävla bårhuset. På grund av att du inte kunde städa ditt jävla hus. På grund av att du inte kunde ta ditt jävla ansvar. Men grejen var liksom, det var typ 10 minuter så hade vi fått huset. Och då kunde jag inte liksom, jag visste inte ens att det fanns där. Nej, så men, det är ditt bassa barn alltså. Du köper ett hus och du... Har kvar går... möblerna förresten. Ja, alltså du går inte i. Jag kan få det. Om det händer någonting med er, om det skulle hända något minsta lilla, så är det stor jävla chans. Det är det. Det här vattnet, det är ändå hyfsat jävla grunt, Victor. Det här är ändå hyfsat jävla grunt. Det här vattnet, det är hyfsat jävla grunt, sa jag. Här kommer de kanske hitta dig. Men när vi tar ut dig med en båt, gjuter en jävla betongklump runt fötterna på dig och slänger ner dig mitt ute i havet, mitt ute på Östersjön, tror du att de hittar dig då? Nej. Nej. Och tror att det är någon som kommer ut och letar efter dig när vi får reda på att du är en jävla tjallfitta, eller? Tror du det? Tror du det, Viktor? Nej. Godrotta. Nej. Du har tur att du ens lever just nu. Du har tur jävligt. Ingenting går före pizza. Inte ens livet. Ja. Ingenting går före julkalenders chokladen. Ja, käften. Ja. Boys. Specifikt går ingenting för det brödraskap. Hur fan kan ni köra kronor och klå med varandra? Hur fan ska ni lita på varandra? Hur mycket betyder han för dig, Viktor? Hur mycket betyder han för dig? Han betyder mitt liv. Och därför så kör du kronor eller klå om hans liv.
Ja, men jag trodde väl annars hade den ändå dödat båda oss om inte hade kört det här, så... Lyssna nu, Viktor! Lyssna nu! Lägg dig ner! Nej, det fanns seriöst nu. Jag ska inte avbryta, vet du det, Ville här heller, för att jag känner att vi ska prata i omgångar. Men samtidigt så här, Viktor. Jag är en man som kanske inte på det samma sätt bryr sig. Och när jag menar, när jag inte fucking bryr mig, då bryr jag mig inte om du har tjallat till polisen på Sebbe att han hade, vad fan han hade gjort, hämtat ett lass meth med på sig någonstans. Det skiter jag fullständigt i. Men när du står och fucking ljuger mig upp i ansiktet, det skiter jag inte i. Förstår du det, Viktor? Förstår du det? Vet du hur jävla disrespect det är, eller? Och vi lät dig gå därifrån med en fucking kula i foten. Hade du tur, eller hade fan kunde skicka din jävla vicepresident åt helvete, både dig och honom. Men det gjorde jag inte. Det gjorde jag inte, Viktor. Jag lät dig stå på benen. Ja, i alla fall på ett år. Tänkte så här. När jag kommer hem och när du kommer hem genom dörren, så står du, säg 10 meter framför här. Så står jag med din morsa så här. Så här framför dig. Mitt framför dig så här och skriker. Vad fan ska du göra då? Ska du skjuta då också? Ska du bara råna? Jag visste inte vem det var. Jag visste inte vem det var. Eller ska du fortsätta fucking ljuga? Hela tiden ljuger du. Hela jävla tiden ljuger du, Viktor. Förstår du det? Ring hit dina grabbar på direkten. Ja, jag skiter. Vaken. Någon måste ju vara vaken. Ljuger du för mig nu? Någon måste ju vara vaken. Kommer jag skjuta? Alltså Viktor, det här är... Nej, där hittar jag och ser på han. Du har rånat han. Eller din boss har erkänt att ni har rånat honom. Det, så det är ingen idé att du håller på att stå här och ljuga. Viktor! Samma, var det med satt du i orange RS6an? Jag satt där. Ja. Eller var det vicebossen? Ja, jag satt där. Du satt där, ja då vet du mycket väl vad fan som har hänt. Uppe vid fängelset, ni skottade min grabbe. Ja, okej. Okay. Mm. Och ni är fucking ingenting, era äckliga jävla orungar! Okej. Fattar du det? Ja, jag fattar. Fixa hit den vicebossen nu. Han sover ju så. Ja, men då kan han vakna. Jag skiter i han. Han bara, vad är det för belöning jag kommer få? Jag bara, Lars, vad är det som frågar frågorna? Jag? The retard. Han bara, kan jag gå med i något gäng? Och så står han här och säger bara, vem är det som står och frågar frågorna? Jag måste ringa ner. Aj, nej.